när jakt är förbjud, började att vildsvinsjakt är förbjud, vildsvinsstammen gick ner och vargstammen gick upp. Så men att det går så fort i ja, mycket fort. Mycket. Det är viktigt att veta. Därför många som hatar i Sverige vargar, jag kan inte förstå det. De älskar hundar och de hatar vargar. Men det är konstigt. Ja. Är det hjort som är det primära bytesdjuret? Ja, precis. Det finns många djur också. Ja. Vargar kontrollerar djur. Hjort och vildsvin. Vildsvin och mest rådjur. 750. Ja. Är det några problem med inbreeding, inavel? Här. Ja. Kanske. Vi vet inte. Okay. Men inte det. Nej. Vad väger vargarna? Vad är det för vikt? Hela Sverige är perfekt för vargar. Hela Sverige är vild, skog. Hela Sverige har... så vi har i det här området vi har 2000 till 3000 vargar med mycket boskap. Och i Sverige hela Sverige är perfekt med mycket vilda djur för att jaga vargar. Och man säger ibland i Sverige, ja men vi har mycket boskap och vi har en problem. Vi har 40 här nummer ni kan läsa av får i Sverige. Ja men i Spanien vi har 23 miljoner får. Ja men i Sverige vi har 2 miljoner kor. I Spanien vi har 6 miljoner 500. Så, ja men i Sverige vi har renar. Ni kanske har fler jägare i Sverige? Va? Ni har fler jägare i Sverige? Ja, men hur många jägare? 500 000 knappt. Va? Knappt 4. Ja, men hur många människor är det i Sverige? Så 9 miljoner. Man måste veta vilken procent av människor hatar vargar och det är inte en... Jag vet inte om jag hade kommit. Problemet, varje problem är ignorans. Det är problemet. Alla är rädda för vargen. Det är problemet av vargsbevarande i Sverige. Det är lite okunskap om vargen också. Va? Alltså att mycket, hos många människor, de vet ingenting om Ja, vargen. för De har bara hört från... ni måste berätta. Alltså, Ja, renorna. Men vi har också 3 miljoner getter som bor i bergen. Men också vi har många hästar och åsna och allt. Vilda som springer fritt. Ja, snabbt för det här. Jag vet ju också någonting om hur många skador vargen gör på boskap. Ja, jag ska. Okej. Det här drabbar det här procent. Ja. Boskapsförare. Hur mycket procent av boskapen är drabbad? Bara 0,7. Och jag vet inte om det är de vann det här pengar. Och de betalade det här för skador. Bara. De kan inte protestera. De protesterar. Men de får inte protestera. Jag tror på vägen. Man kan inte. Här i Sverige det finns ingenting skador. För om man jämför med Spanien, här i Sverige det kan inte vara skador. Det kan inte vara. Ja, men det fanns en grupp av vargar som var där hela tiden. Så de började att göra boskapen. De gjorde inte innan.
hur man gör det för att skydda varje det sista saken där. Så, hur man gör för att skydda boskapen. Det fanns inte björn i det här området, det fanns inte vargar. Men nu, man måste skydda igen, så man måste säga till förherren, du måste komma ihåg hur din farfar gör det. Och hela boskapen i området, hela boskapen från varje boskapsfållare. Så det går bättre. Men mastines är det viktigaste sak för att skydda boskapen. Ja. Det är så jobbigt men vi måste.